Det är den 1 februari 2022. Och jag har covid-19. Så träningen ligger nere. Jag har varit sjuk i 1,5 veckor och trodde att jag var på bättringsvägen. Men nu har jag drabbats av det här med tung andning och sånt. Och det är verkligen en ansträngning att vara ute och gå i lugn takt. Det har fortsatt att vara varannan dags väder. Varannan dag är det uppehåll och varannan dag passerar ett lågtryck. Och idag är det dags för lågtrycks- eller frontpassage och tillhörande nederbörd. Just nu är det snö. I eftermiddag ska det slå om till regn. Och det är inte utan att jag tänker på Orups gamla låt. Det är bara regn hos mig. Det känns lite trist nu faktiskt. Det känns lite jobbigt att det ska vara så här. Det är inte nog med att jag är trött och deppig i allmänhet i januari, februari. Nu ska det bli covid på det hela också. Så småningom så får jag börja om helt från början. Igen. Nystarternas nystart. Men det är faktiskt trevligt att vara ute, även om det är lite jobbigt att gå. Det är rätt mysigt med det här snöfallet, trots allt. Men jag ger inte upp. Jag kommer igen. Jag gör en Rocky. Losers comeback. Och alldeles nyss så fick jag ett gott omen. Jag såg en stor och välväxt räv här ute på ängen eller öppna fältet. Kom och springa rakt emot mig. Tills den fick syn på mig och väldigt snabbt satt av åt andra hållet igen. Men det är första gången jag ser räv här omkring. Jag tyckte det var trevligt. Som sagt, ett gott omen. Jag kommer tillbaka.